Siri Barja här. Jag är kock och matstylist. Och i den här programserien så kommer jag laga gröna snacks och snacka med vänner. Idag ska jag laga vilda snacks i form av en örthummus och en härlig stekt svamprätt med min kompis Lisa. Snacka med Siri presenteras av Felix ekologiska hummus med naturliga råvaror. Idag ska jag laga mat med Lisen Sundgren, min kompis och expert på vilda växter och örter. Man behöver inte odla maten själv. Nej, man kan gå en promenad och så, ah, och så finns det liksom allting. Ja. Det här är ju nässlor också. Ja. De kan man plocka. Men man kan dels ta de här små skotten. Sen så kan man ta det här. Det är liksom nässlans blomma. Men de här bränns ju inte. Nej. Så de här torkar jag och så drar jag av små fröna och sen har jag dem så här i gröten. Och kirskål är också en sån växt som man kan plocka ända tills det blir för kallt helt enkelt. Och det här är en annan liten rolig. Vad är det? Smaka. Oj vad stark den är. Oj vad är det för någonting? Löktrav. Man kan ha den i alla typer av dipper som helst. Man kan ha den i hummus, man kan ha den i majonnäs, i smör, vad som helst. Du hittar ju hur mycket som helst. Den är här renfana, de bladen. Det är roliga, de är jättebeska. Och gud, den är väldigt besk. Mm. Nu är vi i min familjs trädgård och vi odlar massor med olika grejer här. Så nu håller vi på att provsmaka lite kärleksört. Alltså mer närproducerat än så här går ju faktiskt inte att få. Man går ut i sin trädgård. Vi ska laga mat. Ja! Så vi sätter igång på en gång. Jag ska steka lite härlig blandad skogssvamp. Och Lisen, du ska mixa ett gransalt. Den här svampen var ganska blöt, så jag steker först utan smör. Ja. Nu ska vi göra något annat. Vi ska göra hummus. Vi kommer ju använda oss självklart av kikärtor. Och sen så har vi rapsolja. Då tänkte jag att vi ska ha kirskål. Vitlöken och ri. Nu är maten klar. Här har vi då våran vilda växthummus. Det här är rostat fullkornsbröd som jag bara skurit i stavar. Så är den väldigt dippvänlig. Den här måste vi smaka. Det här är alltså tallte, kan man säga så? Tallbarrste. Mm. Men jag tänker att det här måste vara som grönt te. Alltså att det är samma, alltså för kineser. Antioxidanter, alltså, ja, men att det är liksom, min pappa dricker ju grönt te. Han dricker typ en liter varje dag. Okej, nu smakar jag på den här. Det blir väldigt mustig smak. Alltså, det är så fint. Åh, gud. Mm, fint. Och så rönnbäret som bryter av salta och feta. Mm. Nu vill jag smaka. Det är ju det där med att ha liksom lite beska till. Det bryter av. Det är så jäkla gott. Mm! Gud, jag har gjort den själv. Jag bara, alltså det är så jävla gott.